jag lyfter mina ögon upp till bergen. Varifrån ska min hjälp komma? Min hjälp kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Inte skall han låta din fot vackla. Inte slumrar han som bevarar dig. Herren skall bevara din utgång och din ingång från nu och till evig tid.